Resultat. Frågan är hur det går den här gången. Kennedy med skottet. I mål! Vilket mål av Kennedy Bakircioglü! Det är ett av årets vackraste mål. Och det är få som kan göra så där. Kennedy. Oj, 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 oj. Vilken kanon han skickar in där utifrån. Ge oss det där igen, i slow motion. Alla vet ju vad som ska hända. Tom Amos vet ju vad som ska hända. Hittar man den där ända uppe i krysset. Till och med stolpe in där uppe. Ingen tar den där. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Hatten av, Kennedy. Hatten av. Ja, Billborn bjuder på ett skratt. Och det går inte att göra mycket annat. För det var många här inne som väntade sig att det här kan bli någonting. Det här kan bli någonting alldeles extra. Sätt den delen.